kärlekens visdom. Hela livet har jag tagit för givet att bli älskad i min jävla egotripp jag lever i. Där jag inget har fattat ännu. Då jag väl funnit den så tar jag den för givet. Och glömmer bort känsla och kärlek och vad det väl innebär i sin tvåsamhet. Snälla, älska inte dig själv allt för mycket utan öppna dig, släpp fram lite känslor och ge plats åt den som söker. Släpp in en partner du börjar känna samhörighet och saknad utav. Där det finns hopp om en vacker framtid som vi alla drömmer om men inte klarar av att nå. Snälla vän, låt detta bli ett rikt märke. Ett rikt märke. I ditt så unga liv att ta till dig i hjärta av en vis man som varit en sökare i kärlek. Och en vandrare i kärlek, känslornas hav. Ty jag vet de vises ord och de förälskades bibel. Annars så får du ta dig fram genom snå och törn på de ensammaste stig. Genom livet och inte förstod vad som hände förrän du står vid helvetets eldar. Älska och ge av dig själv av kärlek och ödmjukhet till andra. Så kan du få bli lycklig genom livet. Bara genom att älska din medmänniska eller partner. Då har du öppnat dig, min vän. Och gett plats åt kärlekens hemligheter. Många frågar mig idag. Lasse, hur kan du veta så mycket om livet och kärleken? Jo, vänner, brukar jag säga. Jag har varit kär och förälskad många gånger. Men ofta har jag inte förstått vad det innebär. Och jag har blivit sviken. Och till skillnad inte trott att någon vill älska mig. Så, lev väl och älska och ta emot så långt kärleken räcker. Så är ni en del av livets mysterier, min vän. Så är det bara.